Jag är mer en kreatör än en arbetsmyra. Min matfilosofi är ganska enkel egentligen. Jag tycker att det är väldigt viktigt att det är vällagad, enkel mat som man förstår sig på. Oavsett om man är en gourmand och äter på alla tre stjärnor i krogen i hela världen eller aldrig varit ute och käkat, så är det väldigt viktigt att man uppskattar det man får. Mina tidigare erfarenheter var skock. Jag var med första gången för 10 år sedan faktiskt. Då var jag bara 19, då fick man vara 19. Det var första gången som jag fick känslan av att shit, det här är superkul. Och sen var jag verkligen inte redo 2009. Men sen har jag varit med i några semifinaler under tiden och det har liksom växt. Och i år kände jag mig väldigt redo för den här tävlingen. Under tävling så är jag ganska lugn. Kommer inte bli speciellt stressad eller nervös. I år kommer jag ta mig hela vägen till första platsen. Det är den enda målbilden som finns.